Vackert, vackert med Sonja Aldén. Gud, vad fint! Ja, tack snälla, du. Och var det passat bra en dag som denna? Mm. Ja, det gör ju det. En salm som handlar om beskydd varje dag i livet. Hur, hur kommer det sig just det här att det är många av dina sånger som faktiskt sjungs på dop mm. och bröllop och sådana saker? Är det något mm. som du medvetet har tänkt eller hur funkar det där? Jag vet, jag vet faktiskt inte hur, hur det kommer sig. Jag, jag, jag skriver alltid bara från... Från en känsla, från, från, eh, från en tanke, från hjärtat eller från en upplevelse. eller Oftast eh, inspirerad av någonting. Jag har till exempel Du är allt, en sån som heter Du är allt. Och även för att det finns, som jag sjunger med Livfestivalen. Precis. För att det finns handlar om tacksamhet. och Du är allt skrev jag till ett bröllop till min bästa väns barndomsväns bröllop. Så det är ju, de, är ju, de handlar ju verkligen om kärlek och just om tacksamhet. Och det är ju det som man känner nästan allra mest. En sån dag, oavsett om det är bröllop eller dop. Och eh, även begravningar, vissa sånger som mm. handlar om, ett, om någon form av tacksamhet för den personen eller så vidare. Eh, och så så, det, så det, det har blivit så att det är flera sånger som, som passar där. Men jag tycker, jag, är så, jag tycker så viktigt också med ord. Och sådär. Jag vill verkligen. Eh, men, men hur känns det då? Mm. Tänk att så många människor som vill ha just dina sånger på mm. en av de största dagarna i livet. Ja, det, det, det är väldigt stort. Det är nästan som att bli lite gåshud av att, att, att tänka på det va? Ja, men det, det, det är otroligt mäktigt. Jag fick ärna jag sjunga på ett bröllop igår, eh, Valeria Flalos eh, Nej, bröllop. Men, oh, ja. som jag känner också. Oh, gud vad härligt. Hon är vacker från början, men igår det var som en saga. Och där fick jag ära att sjunga två sånger och det var också så där. Man får byta sig i tungan för det är verkligen det är så känsligt och det är verkligen man får tänka på en mossa höll jag på att säga för att inte börja, <laughs> för att inte börja börja gråta. Själv. Ja, men det är så, alla är så sköra och alla är så extra sköra just där. Så det är, det är ett väldigt känsligt ögonblick, men det blir, allting blir blir på sin spets. Så det är väldigt fint att få vara med om det. Hur ofta får du förfrågningar om att sjunga på dop och bröllop? Det måste ju vara hela tiden. Ja, ganska ofta. Och jag är så glad för det. Och ibland går det att få ihop och ibland går inte få ihop. Men jag, jag, jag försöker alltid att få ihop det för det, det är det bästa jag vet. Det är det finaste man kan vara med om. tycker jag. Vi har ju lite dopspecial här mm. i Nyhetsmorgonen idag. Du har en son. Mm. Är han döpt? Han är han är döpt, eller inte, inte döpt i kyrkan? Vi hade en barnvelsignelse eh, för honom i och med att jag är eh, jag har en kristen tro. Min kärlek har inte det. Så då sa vi, hur ska vi göra så att det känns eh, bra? För båda. Bra, ja precis. Man säger det största och alltid kärleken, men respekten är också väldigt stor. Det måste finnas en respekt. Vi sa att det måste kännas bra. För honom kändes det inte naturligt med dop, medan för mig känns det väldigt viktigt. Så då, och det viktigaste med dopet för mig är väl eh, Och Då gjorde vi en barnvisningelse, för då, för mig är det som en gåva också i dopet som man ger till sitt barn. Eh, och sen så är det upp till barnet att gå sin väg och se eh, vad man vill göra av den gåvan. Men, så det var vår lösning så att säga. Så det blev en otroligt vacker och en god vän till oss med pastor som höll i det. Så det blev otroligt. Det blev, det blev som jag hade drömt om. Och mycket musik och så också. Man undrar ju lite grann hur prinsessan Madeleine och hennes Chris känner sig just nu. Kommer du ihåg hur du kände dig inför er välsignelse för er son? Ja, men alltså, man, man var ju lite så. Jag, jag, känner så här, jag, jag och min kärlek ska ju gifta oss i sommar. Just det. Och, och vi håller på med planeringen för det. Och det var liksom lite liknande pass på ett annat eh, plan inför det. här. Man, man vill fixa och dona och det här med att välja fadrar. För mig känns det viktigt. Och, och så att det blir en, en minnesvärd stund och du, att vi dokumenterar det så man kan få med sig det och så vidare. Så det, ja, men det, var, det var pirrigt om man ville att det ska. Jag kan ju bara tänka mig. Prinsessan och Chris, som ju faktiskt blir bevakad av hela världen. Ja, det är ju lite det måste vara helt press. galet. Det, <laughs> ja. var, det var nog nervöst tyckte jag bara gå in där framför släkt och familj och vänner ja. och precis. precis. Det måste vara jätteläskigt. Hur, hur blir det på ditt eget bröllop skulle du sjunga själv? Det har, jag har fått den här frågan många många gånger jag <laughs> det förstår jag. <laughs> inte jag, så så konstigt, det. Jag, jag är så blöd, jag är så blödig <laughs> och jag kan säga att det, det har inte blivit mindre av det sen jag blev mamma. Så jag, jag, jag har svårt att tro att det blir en, någon sång av mig. i kyrkan. Men jag, jag har så mycket begåvade vänner som, som behärskar den konsten. Så att jag, jag tror vi löser det så. Jag kommer att stå och försöka att och, och inte få den vattenfasta där inne. Nej, men det, det känns som att Du har några att plocka in. <här> ja. Faktiskt. Du, idag så är det Drottningholms slottkyrka som är mm. spelplatsen. Och mm. Du spelar ganska ofta i kyrkor och, mm. sådär. och har också varit på turné med din senaste platta. med andliga sånger. Mm. Varför är det viktigt för dig? Vad, vad betyder det för dig? Um just det här skivan i enhetens rum den kommer till mycket på grund av dels för att jag har en en tråkig en liten längtan efter att göra någonting av det eh, men också den här känslan att vi lever i en värld som är ganska stressad. Ja. Det går så fort allting och det effektiviseras, uppdateras och så vidare, vilket är kanon, men det, är också, det kan också vara stressande om man kan bli nådd precis hela tiden dygnet runt och, och mail och sms och chatta och twittra och allt varje så att, så det, det känns som att min kanal jag är inte så bra på att yoga och meditera och så och min, min, det blir så min, min kanal mitt verktyg är liksom musiken så den här plattan blev som en det är nästan som en terapi för mig men förhoppningsvis för andra också och det var fint att få åka på ett turné med den för då kunde man också se hur det landade. och det var ett otroligt fint mottagande så det var det var häftigt och jag tycker om att sjunga i i kyrko. jag tycker om kyrkan som, som sådan. Men också att, att vara i en kyrka, det vet jag många som säger, oavsett om man är troende eller inte. Att det finns, det finns någon form av lugn ja. när man kommer in. Det finns en, en, ett lugn där man kan få hitta det man, det man letar efter. –vad man än befinner sig själv. Fast –Det där känner jag verkligen igen. att mm. Även om man inte är väldigt troende Nej. så man får man liksom någon speciell känsla. Där. Precis. Sen är –Det är väl något med akustiken i kyrkor också? –Absolut. Alltså, musikmässigt är det ju fantastiskt. Och, och framförallt om man är i en liten sättning. Jag gillar att, att åka väldigt eh, akustiskt och eh, naket och verkligen i en liten sättning. Så det blir väldigt, eh, det blir väldigt nära ja. eh, och intimt. Och det, det tycker jag väldigt mycket om. Och texten kommer ofta fram väldigt väl. Och, och så, man kan leka med dynamiken på väldigt eh, fina eh, liksom, nivåer. Om man säger. Det, det blir väldigt eh, speciellt. Sonja, det är jättehärligt att ha dig här idag. Nej, tack! Och så får jag önska lycka till med ditt bröllop här senare i sommar. Ja, tack så spännande. Och Spännande. Vi ska få höra en sång till med dig om en liten stund. Ja, som jag sjunger för min. Son. Som ja. du sjöng för din son ja. på hans ceremoni? Ja, precis. Nej, men gud var fint! Mm. Passar alldeles utmärkt. Ja. Då har vi mer av Sonja om en liten stund. Alltså.